Ja, där klingade tonerna ut och ni är varmt välkomna till Syntjulkalendern. Vad har vi att erbjuda? Jo, varje dag mellan den 1 december och den 24 så tänkte vi lägga upp ett kort videoklipp med en quizfråga. Och genom att svara rätt på den frågan innan midnatt varje dag så får man ett poäng. Så totalt kan man alltså kamma ihop 24 poäng. Instruktionerna, de står i det här inlägget så det går att läsa sig till, men som sagt, svaret ska vara inne innan midnatt. Och det är även som så att i vissa av de här luckorna så kommer vi ha specialpriser där man har chansen att vinna någonting varje dag. Men för det så krävs det att man har köpt biljett till en del av våra arrangemang som kommer framöver i vår. Vilka är det, Sebastian? Jo, inte bara i vår utan till och med i vinter. Vi, våran väldigt somriga Italo Disco Festival har ju nu blivit en vinter Italo Disco Festival. Så att den hamnar ju i januari. Och sen har vi Syntsläggan, en fin hyllning till svenska syntscenen i mars. Och sen så har vi en Kentfest dagen efter. Och sen har vi ju en revival på Electronic Summer till sommaren. Så att det finns en hel del roligt att köpa biljett till redan nu. Perfekt julklapp till sig själv och andra. Exakt, men för att vara med i den stora tävlingen, julkalendern, så räcker det alltså att svara rätt från varje dag. Så det är mest för de här specialpriserna som man behöver ha köpt biljett. Men vart befinner vi oss just nu, Sebastian? Jo, vi befinner oss i en källare i Lerum, rättare sagt i min skivaffärslokal. Mitt företag Wonderland Records körde ju igång 1994 och har sålt begagnade skivor sedan dess. I vissa år bara på nätet, men nu finns ju skivaffären igång igen. Och du var ju tidig stammis här. Ja, kanske någon av de första till och med. Mm. Jag åkte förbi här efter gymnasiet varje dag, för det var på cykelavstånd. Jag kollade om det hade kommit in några nya Depeche-plattor. Brände all min veckopeng fram tills dess att jag ville ha ännu mer. Och då kom du på en win-win situation där. Jag fick jobba lördagar i butiken och fick ta ut min lön i skivor. Mestadels Depeche Mode, färgade tyska vinyler. Jättekul när man kollar på Discogs nu och ser att den lönen man tjänade ihop då har stigit högt i värde. Det var bland annat Stripped, vit eller grå vinyl har jag för mig. Vit. Mm. Och någon gul vinyl med Meaning of Love. Men jag hade 30-40-tal där som jag plockade ut i lön. Så det var bättre än aktiemarknaden, värdeökningen där. Och vi tänkte att i varje klipp också så kör vi en, vi sa ju det, en quizfråga. Och då är ju en ganska given fråga tyckte jag här, att eftersom mitt företag då heter Wonderland Records så går vi ut lite enkelt och frågar helt enkelt vilket album med vilken artist eller grupp döpte jag mitt företag efter. Wonderland Records alltså. Ja, det var väl en trevlig liten introduktion. Läs instruktionerna som dyker upp här i bild i slutet på klippet. Och så ses vi imorgon. Mm, det gör vi. Ha det bra.